Det var en snigel och en snigel och en snigel, och de hade varit i stan och skördat hatt. Så i varsitt hus låg nu en liten snigel. Hörs det, Sven-Ola? Ja, det är bra. Så de ångrade var sin genomfestad natt. Yngligt sluta i sitt stad i de andra hemska kvar, tills den ene sa som så, nej, nu får en utav oss gå till apoteket för att hämta magnesyl. Ja, apoteket för att hämta magnesyl. Där kan man inte sjunga för ungdomen, för det finns inte magnesyl. Och så skickar de iväg den minsta snigel, och de andra de går väntade på den. Det gick dagar, det gick veckor, ingen snigel. Det blev höst och vinter, han kom igen. Bådas huvudvärk var svår när det återled mot år. Och när sommaren kom till slut så titta hela snigeln ut. Nej, nu borde han vara här i Magnus Jyr. Ja, nu borde han vara här i Magnus Jyr. Nej, men titta där, så sa den andra snigeln. Jag har sett två små snigelhorn som sticker upp. Några meter därifrån låg minsta snigeln. Han sa hornen som de såg vid kullens topp. Men han hörde vad de sa och ropade farten minne bra. Ingen jäkt och svår panik. Och om ni kommer med kritik så har jag ingen lust att hämta Magnus Jyr. Nej, har jag ingen lust att hämta Magnus Jyr. Ungefär, så.